Ja, men ni kommer få se exakt hur allt det här gick till, hur det vart och så vidare. Så jag känner att den här introduktionen ska inte köra på något mer, utan njut av våran skit och våran slit och våran möda och se hur vi tillsammans bygger den tamme fan bästa högtalaren någonsin har byggt.